God dag mina kära tittare. Välkommen tillbaka till mig, Smutsen, som spelar SimCity än en gång. En liten kort del så här. Härligt, fint. Och vad är det vi ser? Vi ser Good Water. Jag tycker det simulerar ganska bra just nu vad det är jag tänkte visa lite här. Jag tänkte kanske inte hålla på enbart i Lexikon, som är min studentstad, utan vi börjar här i Oljesmörjan. Och egentligen ska det inte heta så, utan det ska vi kanske snarare heta Chernobyl eller kanske Fallout eller något sånt där. Fan, det var ju rätt bra. Nu byter jag till Fallout. Haha! Oljesmörjan bort. Fallout! Okej. Okay. Varför jag döpte om den här då är ju att... Och Good Water symboliserar ju egentligen att det ska vara bra vatten i den här staden. Ja, det är det ju. Just här i alla fall. Just här. Men inte i övriga staden. Utan övriga staden är ett inferno av basiller och av katastrof, av misär i princip. Och ja, det är ju precis vid ingången här. Vi har en liten bussterminal här, en pendelpåbuss. Ni ser, det är massa jävla bakterier. Sjukdomar. Folk i den här staden mår inte bra. Och det vi har sett utav vår oljesmörjan slash numera Fallout var ju att vi hade lite dinosaurierattack här, gick genom malmgruvan och tuggade upp soptipsavfallet. Men nu zoomar vi ut lite här. Ja, visst ser det inte så hemskt ut ändå, den här staden. Lite industri här, skatterna är för höga. Ja, skatterna är jävligt höga, men det kommer ni snart få se här. Och så här långt ser det helt okej ut. Ja, det är lite järnhemskt att köra just den tryckta Akalovia bussen, eller hur? Kommer vart, kolla, vi har till och med ett uppgradering tillgänglig. Vi har till och med liksom ett universitet. Vi har en oljedepå här, handelsdepå som importerar olja. Och vi har väldigt lite mer industri här. Kommer vi ner här har vi lite olja. Men om vi zoomar ut lite till så ser vi att det är skog. Det ser väldigt bra ut, men vad är det här för jävla byggnader? Det är skit. Radioaktivitet. Sen har vi en litet proffsarena som jag har stängt för att jag kan inte driva den här staden. Jag har lite mer städer här. Den här såg hög skatt. Du ser folk över er. 61 000 invånare och det är hög skatt, det är radioaktivitet. Om man zoomar ut ordentligt så ser man att det är typ inte ens halva staden byggd. Vi har två kärnreaktorer här. Strålning extrem. Arbetsutbildningsnivå 3. Så vi ska inte ha någon mer katastrof av kärnkraftverket, utan om man kollar radioaktivitetskartan som vi egentligen inte vill visa upp, ser ut så här. Vem fan vill bo här? Det är frågan det. I riktiga världen så har man helt enkelt spärrat av det. Chernobyl är ju egentligen knappt någon som får besöka kärnan av Chernobyl för att radioaktiviteten, strålningen är för hög. Men här däremot, här bor man där det går att bo. Helt enkelt i utkanten av allting här. Och det är ju som ni ser, det är inte mycket till yta att bo på. Fruktansvärt. Oljan håller på att sina. Vi har ett oljekraftverk som är stängt av mig för att vi satsar på kärnkraften igen. Vi har vindkraftverken här stängt för att jag satsar på kärnkraften igen. Vi har en oljeraffineri, det enda sättet för mig att gå runt. Jag importerar olja och tillverkar bränsle och säljer det, därför pengarna tickar upp trots att jag går 1000 spänn back. Vi har ett sjukhus här som behandlar alldeles för många. Den här är stängd, proffsarenan är stängd för att jag fick inte tillräckligt många besökare, så jag gick helt enkelt inte runt där heller. Tågterminalen är stängd. Vattenverket här pumpar upp så jävla lite vatten egentligen, för att ni ska se att det finns inte så mycket vatten. Och här har vi då stängt stadshuset av mig. Jag tror jag har min byggnad här som är stängt. Jag tror alla parker som jag kan, vi tar bort den här aktiva kartan. Alla parker är stängda. Och kollar vi på lite fin statistik som vi har här. Kollar på, vad fan har vi den här? Här har vi vindkartan, den var inte så jävla intressant. Markföroreningskartan ser ut så här. Ja! Kan ni förstå att folk inte vill bo här? Det är liksom, det är bajs överallt. Det är brunt, alltså det är liksom inte bara så här lite. Åh, här har vi lite industrier liksom, här är det brunt. Men nej, här har vi industrier och det är rent. Liksom... Här har vi industri och det är rent. Visst, den är smutsig. Här uppe har vi ju sig en bajsförening, tror jag, avloppsanläggning. Men i övrigt så är det liksom hyfsat rent där industrierna är. Men, ja, oljan kan jag förstå. Men
vart fan vi bor här. Och då tänker man, okej, okay, markföroreningar, luftföroreningskartan då? Ah, den ser ju hyggligt bra ut, eller hur? Och bakteriekartan, är fruktansvärd. Ser du bakterier här? Bakterier överallt, luftföroreningar, markföroreningar, avfall, vattenföroreningar, avloppsvatten. Du ser det. Uff. Och kollar man då på vattnet här så ser man att vi har inte så mycket vatten. Och jag funderar ju på, som ni ser så har det ju fruktansvärt sinat här. Jag funderar på om man eftersom pumpar vatten till staden, om man lägger den här, en pumpstation här till exempel. Pumpar den upp det här bruna vattnet, men kan den rena vattnet? Och det är vattenförening rent. Jag måste kolla här. Den finns här. Alla behöver vatten, men om marken är förgiftad vill man inte dricka basiller. Den här filtrerar bort det mesta av smittan medan du pumpar och skickar bara iväg rent vatten i staden. Så jag tror att det kommer behöva byggas typ här. Och ja, och det kommer nog. Och varför jag fortsätter spela på en sån här del av kartan är ju egentligen förvånansvärt för många. Och ja, det är ju egentligen också det för mig. Men jag läste att man kan bli av med radioaktiviteten. Det skulle ta en fruktansvärt jävla lång tid. Och jag har ett litet riktmärke här. Och radioaktiviteten här då. Att man kan producera energi från varje sorts. Schysst. Fick jag en liten achievement här. Ni hör det knastrar radioaktiviteten. Precis som det knastrar i Fallout på många ställen. Ett skitskönt spel. Så ligger ju radioaktiviteten precis vid den här vägen här. Här kanten typ. Så det här huset är som ett litet riktmärke för att se att de radioaktiviteten tas undan. För vi har även stark strålning här som slutar vid den här tågvagns- eller spårvagnsdepån-skylten. Det är de två riktmärken jag har och det är de jag kommer följa. Och vad är det man behöver göra enligt det som Info har hittat är att man behöver plantera träd hela tiden. Så att nu är vatten igen här. Så att, men jag ska byta här så jag ska fokus det i en annan tillfälle. Så man går in på natur, man tar träd och man trycker ner en massa träd så det sväller upp så här. Och träden ska ju ta upp markföreningar. Och ja, och markföreningar... Strålning är ju markförening också på ett sätt. Nackdelen är ju att tiden i spelet som jag kör på är ju max. Men det går inte helt enkelt fortare. Och nackdelen är då att det kommer ta som fruktansvärt lång tid. För folk på nätet säger att det kan ta allt från 50 år till 100 år. Vissa har inte sett några förändringar. Vissa ser förändringar mycket tidigare. Det. Och ja, jag pluppar ut sånt här. Det bästa i alla fall med den här staden Fallout som den numera kommer vara känd för i min värld är att som sagt jag genererar pengar. Att jag sålde min olja förut och fick in pengar. Nu säljer jag ingen olja, jag tar den bara för eget bruk för oljan håller på sinar. Men det här oljeraffineriet gör om det till bränsle. Så jag importerar olja, gör om det till bränsle och genom det så går jag rätt bra med vinst faktiskt. 15% skatter, det är väl inte högt beroende på vart man bor. I Sverige är det jävligt låg skatt. Men vi ska inte gå in på politiskt på det sättet. För i Sverige har vi det ändå jävligt bra. I många fall. Inte alltid, men på många fall. Och ja, 15%. Folk knäller, folk flyttar, du ser övergivet. För hög skatt, bara för riva. Jag kommer, känns som att den här parken är mestadels park. Att jag kommer sänka skatten. Inget vatten. Det är ju nästa projekt att lösa här. Smutsiga pärlanlägenheter. Rasande för att vi inte hade vatten. Vi får vara rasande. Men jag har 64 000 invånare. Och genom det så kommer jag... Fan är det här då? Kan jag ge mig byggnad. Då zoomar vi ut här då. Regionsvin. Känner ni till? Här ligger den, längs med kusten. Och det är bara en liten del av kusten som går in här. Här då. Och oljan är upppumpad i det här hörnet. Då tänker jag kanske bygga en liten båthamn här istället. Flytta den där, för den passar inte bra där. Och sen, ja. Jag har lite planer här då. Men tiden kommer behöva gå av sig självt för att försöka få bort den radioaktiviteten. Det är det egentligen jag testar där. Och här har vi då Little Vegas. Klarar sig okej. Okay. Vi laddar in här. Jag hade lite problem här. Jag var inne och tittade till staden.
fick ju stänga ner kärnkraftverket. Jag hade outbildad personal där. Nu hade den skaplig. Men jag tror att jag måste... Ursäkta, jag hade lite här luft som började komma upp. Jag försökte kväva den. Jag tror jag lyckades ganska bra. Nu laddade vi lite Vegas här. Och här hade vi ju ett kärnkraftverk som var på väg att sprängas. Jag havererade turbinen i den här stora kärnturbinen här. Nu är det låg strålning och måttlig. Så att här kommer jag ju slänga ner universitet också. Just för att jag tror att det lönar sig faktiskt att ha ett universitet i varje stad. Trots, ja, går på batterier. På något sätt så lyckas jag inte importera vad det heter, några turister riktigt. Så har jag fått stänga liksom lite kasinon. De gick bara förlust helt enkelt. Vi kan ju inte ha kasinon som går förlust. Då skulle inte Las Vegas finnas eller Atlantic City eller något sånt där. Och som vanligt, för att täcka så får man höja skatten. Och det är ju egentligen för jävligt. Och jag har ju ingen industri, du ser. Det här har hänt grejer. Folk har flyttat. För hög skatt. För hög skatt. Undrar när folk blir vana med hög skatt. Ja. Och den här staden var ju experiment. Det är min första riktiga stad. Vi har ett överklassområde här. Det är väldigt fina byggnader här. Fan, nu blev du också brun. Missar jag dig. För hög skatt. Och... Här är ju lite turister, bra. Men ska man bara ha en liten nöjesstad så här, då funkar det rätt bra så här. Men jag är ju inte nöjd med det. Jag vill ju ha en rätt bra anpassad miljö. Så att jag kommer helt enkelt göra om en hel del här. Pengarna får ju ticka på liksom. Och jag tror jag kommer behöva slänga upp någon industri, få igång. Inte industri helt enkelt som på den här kartan, utan att man kanske slänger upp någon elektronik. Okej, det gick visst inte. Handel här. Så här, importerar och exporterar saker. Alltså tillverkar saker. Tillverkningsprocess. Jag tror att det behövs. Och som vanligt tror jag vattnet sinar. Vi kan kolla vattenkartan här som vanligt. Vad har vi vatten? Där hade vi den. Så ser ni att det är markföreningar här med. Det är den här jävla äckliga kärnkraftverket. Men här är sinnet i vattnet. Så vi kommer behöva flytta pumpstationen runt här. Plump, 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 plump. Och därför har jag tänkt göra om då. Liksom. Eftersom överklassområdet är fyrkantigt och det fungerar jävligt bra. Här fungerar cirkeln inuti jävligt bra. Men vi har många byggnader som inte utvecklas. Och det är ju det som stör mig. Samma sak här. Du utvecklas helt enkelt. Så det här kommer göras om. Det kommer göras om. Och mordbränner från Lexikon. Så att turiststaden är på dekis. Sant. Sad but true. Sad but true. Men målet det kommer bli att jag ska försöka få upp lite pengar. Jag ska se. Jag kan inte ta någon mer borgenslån. Men få upp lite pengar. Och sen se till att få en import, export. Kanske importera råvaror och producera bränsle. Eller något sånt igen. Men, om vi hoppar till mig. Den behöver kol. Den varnar för kol. Den behöver ha kol, kol, kol. Varför behöver de ha kol? Jo, här försörjer jag ju staden elektricitet med kol. Men det är ju ett minne blott. Jag slängde nyligen ner ett kärnkraftverk som ska producera tillräckligt med el till oss alla. Och jag är ju så fruktansvärt stolt för närvarande. Över min vackra stad. Det är höga hus, det byggs. Folk flyttar in. Universitetsstaden fullt. Jag ska slänga på mer forskningsprojekt. Jag går fruktansvärt mycket back i timmen. Men månadsett, tack vare att jag tillverkar processorer så tjänar jag en jävla massa pengar. Och jag började göra det efter att jag förbrände eller tog bort förbränningsugnen. Nu har jag ju en förbränningsugn, men jag funderar på om den ska bort också. Materiallagret är tillräckligt i båda hos mina processorfabriker. Nej, ja där, jag har två. Här har vi en, nej, återvinningscentralen, ja. Här tillverkar processorer, det är lite mindre nivå där. Men i båda så har jag hyfsad nivå på materiallagret. Och jag funderar på om det kanske snart dags, kanske helt enkelt, och riva den här andra förbränningsugnen. Jag vet inte om det är värt det, helt enkelt. Och här har vi då kärnkraftverket. Ska bara kolla lite snabbt. Vi producerar 81 i överskott.
Och det kolkraftverket producerar 300 megawatt, så om jag slänger ner en 200 till så behöver jag ändå ha kolkraftverket kvar. Men vi har ju pengar här. Ska vi kolla forskningsprojektet här. Vi ska ha inte rymdcenter, ska vi inte ha. Krimenheten har vi. Kyrkcenter har vi. Ren oljegenerator skiter vi. Kolgenerator, det har vi. Här andra generationens värmereaktor. Den kostar 300 000 och det är nog, eftersom jag går 150 000 i vinst om dygnet, så är det väl det som jag kör på. Så starta den forskningen och där rök 300 000. Budgetproblem med horisonten. Ja, det kan jag förstå. Och ja, nu när man har spelat lite i extra i alla städer så inser man att vatten är en bristvara i det här spelet. Även fast man har mycket vatten runt omkring så här, så blir det ju att, oj, jag tänkte placera ner den där. Visst fan tog vattnet slut. Vad behöver jag göra då? Jo, jag behöver flytta på eländet. Vart ska jag flytta eländet? Ja, jag behöver riva någon annan byggnad. Så att om jag typ placerar ut den här till exempel, då vill inte folk bo här. Och så kommer ju typ försvinna en 30 000 människor. Men man har ingen val, jag kommer inte ha någon val. Här pumpar jag ju sig upp en jävla massa vatten, så det är ju fortfarande bra. Men den här kommer behöva flytta. Och den kommer behöva flytta typ hit, tror jag. Alldeles strax. Vi har ju typ inga vatten. Din, din. Ja, vi kan slå på lite tempo så det händer lite här. Ja, och vi såg att det hade börjat bli lite föroreningar här, så att jag ska ta och markföreningar. Vi ska ha natur. Och så ska vi placera ner lite träd här i den lilla luckan som finns. Och jag undrar om jag har byggt allt optimalt. Vad gjorde jag nu? Jag slängde ner en park. Det var ju dumt. Absolut, riv fan. Ja. Och jag kan ju, kan jag knäcka 300 000 invånare här? Det skulle vara jävligt schysst. Nu blir de missnöjda. Ja, jag förstår att ni blir missnöjda. Jag gjorde ju bort mig. Förlåt mig alla kära. Kan man inte placera? Nej, det händer ingenting utanför. Jag tror bara torska pengar om jag tycker det utanför. Smäller upp lite där det finns möjlighet. Högerklick. Bort. Så. Budgetproblem med horisonten. Den pratar en jävla massa budgetproblem. Och som vanligt är alla städer som har fått höja skatterna för att det ska gå runt. Inte kul. Vad svamlar du om då? Handelskung. Fråga igen Sigena ut och bort. Hade släng inte jag ner högkvarteret här? Vad stod det att jag behövde göra i högkvarteret? Jag behövde tjäna 1,5 miljon på elektronik om dygnet. Nu är jag på ett dygn. Nu ska vi se, kan man inte... Här gör jag konsumentelektronikfabriken. Helen med elektronikavdelningen. Ta din användarprocessor och stoppa in dem i tv-apparater så att simmarna kan få... Okej. Okay. Jag vill ju sälja tv-apparater. Hemelektroniksavdelning vid aktivt elektronikkvarter i regionen. Och nu, som det känns nu så drar jag in 375 000. Hur fan ska jag kunna få upp till 1,5 miljon? Det är ju massor! Och jag har två processorfabriker. Jag förstår inte hur det ska gå ihop. Nej, inga batterism, inga startspel. Här har vi handel. Handel blir rik på import och export, köp bilder på världsmarknaden och sälj när vinsten blir som störst. Tjäna pengar på världsmarknaden för att utöka dina handelsmöjligheter. Undrar om jag ska slänga ner en sån här då. Handelssökkvarter. Ja, det finns ju sig plats här. Fanns det jävligt bra med plats bredvid. Så jag tror jag tar den där. Oh shit. Vad är det nu då? Ta bort. Den där symbolen har jag aldrig sett för. Nej, nu försvann den. Jag har aldrig sett den för. Lagren är ju fulla. Jag har bara tre lastbilar för. Kan jag inte placera ut den till eller? Jo. Scheisse. Här har vi bara två lastbilar. Klart du... Åh, vi måste ju frakta fort för fan. Undrar vad den där pengasymbolen betyder. Det har jag aldrig sett förut. Okej.
undrar vad det är. Blir rik på import, export. Vi smackar ner den så får vi se vad. Och då kan man bygga en handelshamn. Handelshamn säger inte mig smack. Uppgradera. Woo! 2 miljoner vinst ökar om handel. Och jag kan bygga en skylt. En skylt. Vart kan jag sätta en skylt? En skylten hamnar typ i vägen hur jag än gör. Men ja, placera den precis förbi ingången. Fint, fint. Okej, oh, jävlar. Elektronikavdelningen utökar dina handelsmöjligheter med elektronik och alla resurser som det innebär. Lokal tillgång behöver handelshamn, processor, tv och datoranlagringstomter vid handelshamnen. Jag har ingen handelshamn. Vad är det här då? Metallavdelningen skiter jag i. Petroleumavdelningen skiter jag i här. Så det är den här jag ska ha. Och 500 000 kostar den. Och den tar en jävla stor plats. Så att då får industrin flytta på sig. Som håller på att bygga ut. Helt enkelt. Men jag ska ha 500 000 helt enkelt. Nu ska vi kolla lite orsak på den byggnaden. Det brinner väl här med. Nej, affären går bra. Den bara kolkraftverket som sprutar ut. Lågt markvärde. Just nu så hoppas jag bara att jag kan behålla den här nivån jag har i staden. Och därefter byta ut modifieringar. Och nu. Ibland, jag högerklickar för att bli av med det där och sen råkar jag riva en byggnad. Jag trodde att jag skulle kunna komma upp till 300 000 men så kommer inte bli fallet. För nu kommer ju en jävla massa försvinna. Folk här försvinna. När jag rev den här byggnaden. Nej, de bara sprang ut och blev hemlösa och väntade på att det skulle bygga upp sen. Yes. Trafikproblemen, nu vet jag inte hur jag ska ta i. Det blir väl bygga en till buss, pendelt på buss. Det blir kanske även en till tågstation. Just nu så har jag ju depåbuss här och så några tågstationer här. Jag funderar på även kanske modifiera det i ena hörnet här så att jag har buss och tåg här. Sopbilar tjänar på falloutskräp. Precis. Precis så det ska gå till. 53 ton där. Processorfabrik. Allt går bra. Fullt. Pengar strömmar in. Jag behöver inte importera någonting. Ni ser processorer tjänar pengar. Det gör att jag går runt. Nu tjänar jag ju sig bara 40 000 i månaden. Det är ju inte mycket pengar. Men jag har ju dragit in hur mycket som helst. Okej. Okay. Ja, det modifieras. Ja, man säljer och köper. Säljer. Så att man får in pengar. På det sättet. Ja. Det är väl det som har hänt. Nu fick ni se en liten uppdatering i alla mina städer. De andra två, grumhusen. De andra två, det vill säga smörjan här borta. Där kommer tiden ticka på för att se om det händer någonting i utvecklingen. Men som sagt, jag har spelat 4 år där, nästan 5 år i den staden tror jag. Här är vi ju i år 4 liksom. Tänk på 4 år och kommit nästan 300 000 invånare här. Så det blir ju nästa steg och komma över 300 000 då innan jag börjar kanske riva och flytta någonting. Men vi har ju massa andra problem. Vi har ju bränder, vi har sjukdomar och vi har massa rånare och mördare i den här staden. Och här i den fina staden här borta, turiststaden som inte går så jävla bra, ska vi också modifiera. Kommer nog börja med det här lilla slumområdet sen vart efter. Men det kanske inte får hänga på, utan jag kommer nog med fokus på den här staden som ni får se. Och sen då göra lite uppdatering ungefär som jag gjorde idag helt enkelt. Ja, det är så det kommer bli. Se här, 60 ton. Ja, de gnäller ju inte på i alla fall. Soporna tas ju hand om hela tiden. Alla lastbilar fulla. Används. Petroleum här kvarteret. Det går jättebra. Tjänar mycket pengar. Forskningen här är 31%. Jag kommer ju... När den är färdig då vill jag ju även starta nästa forskningsprojekt. Och vad heter den då? Andra, det är den här. Snabb neutronreaktor. Det är tillstånd för snabba neutron. Kostar 400 000. Och sen när det är klart, om vi går ut till regionsvin, så blir det kanske dags att börja fokusera på ett storverk. Jag har undvikit det än så länge. Jag vet inte om storverken... Jag får elektricitet här. Här får jag en flygplats. Fördelar turister tar emot gods. Så att jag... Ja, jag vet inte. Och ett rymdcenter. Det är turister och utbildning. Och jag kan bygga den här arkeologi. Och det, ni ser ju, det kostar fruktansvärt mycket pengar. Därför krävs det pengar.
Det är inga pengar. Sen kostar det ju, för att kunna bygga det här krävs en hel del olika typer av resurser. Som 40 000 lådor med datorer, det har jag inte. Jag bygger ju, fixar ju inte ens några datorer. Jag har bränsle och jag har legeringar, men jag har inga datorer. Här behöver man ha TV-apparater. Jag gör inga TV-apparater, men det är ju fokus att få igång i min lexikon. Flygplatsen. 250 ton fat råolja. Ja, jag importerar råolja, så att 100 turister kommer till den lokala flygplatsregionen. Lokala flygplatsregionen. Och sen har, just det, jag ska bygga flygplats också. Det är mycket skit jag ska få plats med. 45 000 lådor med processorerna. Här kan jag nästan få igång nu. Slutvar Folknummer vid universitetet i regionen. 600 ton. Den här kan jag nog få till. Den här bländande solpanelen kräver avancerade resurser, arbete och deltagningsstängning. Undrar hur mycket fördelar det är. Ja, jag får kolla in lite stor resurs här. Men ja, tiden går. Regionsvy. Vi swishar ner här igen. Och ser att jag har snart 400 000 igen. Jag tjänar pengar på mina fulla klasser. Det är jobbigt om de är fulla i klassen. 38%. Allt tuffar på framåt. Så där var en liten summering vad som hänt. Tack för att ni tittade. Glöm inte att kommentera. Mer än gärna. Jag gillar interaktionen med er som tittar. Och tummen upp. Gilla. Dela klippet. Ju mer som tittar. Ju mer. Nu har jag 18 prenumeranter. Det motiverar mig ännu mer att ställa upp. Inte ställa upp utan göra mer klipp. Det är kul. Det blir ännu roligare. Ju fler som tittar blir ännu roligare. Så tack som satan. Ni som stöttar mig. Och som vanligt, så här gör jag för att jag hårdrockar, men game on!